Jag är tillbaka, äntligen. Varför jag har varit så seg uppdatering på YouTube är för att min dator gick sönder förra veckan. Den bara la av helt, hårddisken krascha, så den har varit på lagning i typ en vecka. Därför har det inte blivit några videos, för jag har inte haft någon dator. Men nu är jag tillbaka med en ny video, och sen så får vi se hur uppdateringen blir efter det. Vad har då hänt i mitt liv den här senaste veckan? Jag har bytt telefonnummer nu, det känns skitskönt, det är inga som busringer mig längre. Jag kan äntligen ha en tyst telefon som inte ringer konstant hela tiden. Men det känns jävligt onödigt att behöva byta nummer. Visst, inte så stor kostnad, men det känns ändå som jävligt onödiga pengar. För liksom mitt gamla nummer har jag haft i flera år. Och det är skitbra, alla hade numret, det bara liksom flöt på. Nu, alltså det har varit så jävla krångligt nu när jag bytt nummer. För jag har varit tvungen att, alltså i flera timmar, bara sitta och skicka ut mitt nya nummer till alla kompisar. Leta upp företag som har mitt nummer. Sen så har jag varit tvungen att gå in på så här. Så här viktiga sidor som min bank och saker där jag beställer ifrån, och ändra telefonnumret där så folk kan komma i kontakt med mig. Företag har inte kunnat komma i kontakt med mig för att de inte fått mitt nya nummer. Det har varit skitkrångligt och skitjobbigt. Folk har varit jättesura på mig för att jag inte har svarat, för att de har skickat till mitt gamla nummer. Men jag har nytt nummer. Vad mer har jag gjort i den här veckan? Jo, jag har satt upp min klocka i mitt rum. Och vilken del jag fick där. Ska vi se. Yay, så här ser den ut nu. Oj, vad stödigt. Så, nu har den suttit upp ovanför sängen och lite allt möjligt. Ni har länge velat se en room tour, och jag kommer fixa det någon gång. Men jag känner inte att jag är helt klar i mitt rum än, så jag vill inte visa allt än. Men room tour kommer någon gång. Jag har en gammal room tour. Om ni går in på bloggen och in under kategorin videos här, tror jag, så ska den finnas där någonstans om man bläddrar tillbaka långt. Och så måste jag också berätta, alltså jag har världens träningsverk i mina armar och mina ben och min rygg. Det är så jävla ont att röra på sig. Jag har äntligen kommit igång med träningen nu för min kompis Johanna. Hon har hjälpt mig att komma igång. Vi har gått till gymmet tillsammans. I måndags var jag på gymmet första gången. Vi tränade en och en halv timme, sen fotade vi lite bilder till bloggen. I onsdags så bokade vi ett pass, ett så här boxning slash taekwondo slash karate slash allt möjligt pass, som var skitjobbigt men skitkul. Det var så här ett en timmes långt pass där man liksom bara skulle boxas och bara sparka, bara wow, och skulle göra massa roliga saker. Det var jättekul, men det var skitjobbigt, och shit vad jag dog efter det. Men det var skitkul och det kändes som en kul träning. Och igår testade vi också på yoga. Jag trodde att det skulle vara sån här yoga som en sån här, ni vet när man såhär sitter och andas, bara ska såhär koppla av och andas, göra lite ställningar. Men det här var värsta träningsyogan, för det var såhär skitjobbiga ställningar och det var upp och ner och överallt, och man bara var, jag fattar ingenting. Det var jättemånga svåra övningar. Det var okej kul. Det är inget som jag skulle vilja göra igen. För det var inte direkt så kul att man bara, ja, yoga. Det kändes väl kanske skönt i kroppen efteråt. Men jag är nog mer för sån här yoga där man får andas lite och göra så här jobbiga ställningar. Men som ändå är jävligt sköna ändå. Men jag tänkte faktiskt visa några ställningar eller positioner som vi gjorde igår på yogan. Som var skitjobbiga och jag höll på att dö. Alltså jag klarade inte ens av de här när vi var 11 där. Okej, förlåt. Jag har inte rakat mig under armarna. Okej, det kanske inte syns så mycket, lite grann. Men det får ni leva med. Jag bryr mig inte. Hår är bra. I alla fall hår på huvudet. Ah, skitsamma. Jag ska visa några yogaställningar som var skitroliga men jättejobbiga. Och bara som ni vet så har jag världens jävla träningsverk i armar och ben nu, så jag vet inte hur det här ska gå. Då ska man ligga så här först. Nu kommer ni säkert se mina trosor och min rumpa. Och sen ska man sätta händerna så där och benen så. Den där övningen gick inte att göra utan att jag visade hela mina trosor och hela min rumpa för hela allt. Så jag bytte byxor, satte på mig träningsbyxorna och sen så satte jag upp håret i en fläta, det är mycket lättare. Så ska jag visa er hur man gör den där jäveln. Så skulle man trycka upp sig och stå i en ställning i. Så här skulle man tydligen stå ett tag innan man lyfte upp sig. Så det här är bara skitjobbigt. Så skulle man stå så här tydligen. Det är skitjobbigt ju. No, no, no. Inte lätt för det minsta öre. Sen så skulle vi göra någon skitkonstigt. Och man skulle ta på knä. Oj, nu ser man inte. Då skulle man stå mot väggen. Och för att få bort svanken så skulle man typ ut med det här. Jag vet inte vad det här heter, men det skulle man ha så här rakt mot väggen och kroppen också. Så då skulle man gå ner bakåt fast man fortfarande har det här mot väggen. Och sen så. Jag ska testa om vi kan ställa oss på någon vägg någonstans så jag kan visa. Let's do this. Det är så jävla ovig. Nu släppte jag, men så ska man tydligen trycka tillbaka.
Så vig är jag inte. Skitjobbiga ställningar. Hello. En rolig övning också som jag fick göra på saltyogan för många månader sedan. Fast då hade jag en vägg som bara kunde. Nu ser vi om hur vi klarar det här. Ska man först upp så här. Ta stöd med hjälp av händerna. Sen skulle man sakta. Och så att man ska nudda marken. Ah, jag kommer att bryta nacken. Ser ni min fina rumpa? Okej, så frummigt. Man bara visar skärten för allihopa. Mina rumpan. Och just en... Hallå? Så, det är det jag sysslar med igår. Det var skitjobbigt, men det var lite kul att visa er. För det är lite roligt. Det är svåra övningar, alltså. Man måste verkligen vara stark eller tränad. Ja, men det var väl allt för den här videon. Jag vet inte mer vad jag ska prata om. Vi ses helt enkelt i nästa, vad det nu blir för video. Det har jag inte tänkt på än, men vi hörs. Hejdå!